konfigurationen. Text som ger inspirationen. Meningen söka få folket tillbaka till sin tro. Men hoppen ger viss inspiration till att vakna. Se vilka brister som finns, ta bort inget man vill sakna. Ett liv av kärleksdom, vad mitt sinne kräver denna planet. Kraften den vet, mitt sinne letar. Kraften i sin plats, vibrerande och ekar. För så är detta land med sin vibe, isolerande i band som bunden i ett fast land. Inget man ser, styrd av en hjärna, en främmande armé. Folk på psykiska störningar åt 2023. Kämpas med man går, det är som att stå på kvicksand och bara le. Statens makt, sånt att de tillber och fortsätter att bre. Till nästa parti, kom med sina lögner och gör sin fucking entré. Ingen räddning, noll positiv, för folket sker. Vi måste ställa emot, vi behöver bli fler. Dessa partier är satt av samma makt, styrd av samma man med käpp och hatt. Precis som en meny, de ger dig valen. Men allt bakas på samma plats och sätter ju kraven. Exakt som vi för, ju det många gör. Folket tyst, nationalsången invandrarna för. De kör på ett ny styr, svenska kulturen. Den är snart borta död för massremixen. Som får sånt i push med sektens stöd. Snabbare än blixten och rasens massdöd. Jag lyssnar numera på soul och reggae. Min meditation den berör och den håller mig steady. Jag tog bort mig från rappen, tog det lugnt och blev en charmör. Men efter ett som jag ser och genom middag jag hör. De försöker dramatisera vårt sinne så våran glädje dör. De vill bli vår chaufför, sitt de kör. De går krafterna att börja skriva igen. Fakta mina texter, medför som det rätta montör. Vakna landsmän.